This video is brought to you by Jab.se, the lead supplier of MMA gear in Scandinavia. Betsafe.com, Europe's only online betting site for MMA. Ja, vi finns sedan 30 år tillbaka. Vi grundades 1982 av min tränare Ingmar Sköld. Då hette vi Nacka Jiu-Jitsu-klubb. Så bytte vi namn 2005 när vi fick en egen lokal. Vi var i kommunens lokal i många år. Så fick vi en egen lokal och sen för ett år sedan drabbades vi av en vattenskada. Men sen med kommunens hjälp, Nacka kommun och våra egna investeringar och liksom en symbios här, så har vi börjat att renovera de här lokalerna. Det är ett hus på drygt 1000 kvadrat. Ja, det är lite unikt faktiskt. Vi har haft liksom inspirationskälla AKA i San Jose. Tittat mycket på hur de har gjort. Vi har matte från Dollamer, över 660 kvadratmeter matta från Dollamer i huset. Så kommer container här över Atlanten. Och sen är samarbetet med Martin ytterligare en pusselbit då. Att liksom, nu har vi förutsättningarna i ett fantastiskt hus som kommer att ge oss massor med glädje. Och nu ska vi fylla det här med ännu mer fighters och duktiga instruktörer och som kan inspirera oss och träna ännu hårdare. Vi har inlett ett samarbete med Martin. Och varför Martin? Han är en fantastisk idrottsman som har gjort otroligt mycket. Han har lyckats och det är en stor inspiration för våra fighters att få träffa någon som verkligen har gjort hela den resan som de kanske står inför. Bra jobbat, kom igen! Ja, några tryck, kom igen! Ja, jobbar vi sex, kom igen! Det startade faktiskt i somras när jag var inspiratör. De hade sitt sommarläger här. Och jag höll ett föredrag, pratade bland annat om mental träning och sen höll jag ett pass för alla deltagarna här. Och då tyckte klubben då, Nacka Dojo och Rickard Karneborn, att vi skulle bygga vidare på det här samarbetet. Och då föddes idén då att jag skulle ha ett eget stående pass här en gång i veckan. Du sätter dig så att du har ansiktet bort ditåt. Så hookar du in benen innanför mina. Här. Ja, där, okej. Där, ja, precis. Och så kör du sit-ups därifrån. Där ska du ner, hela vägen ner. Där ja. Och de här passen då, framförallt så kommer vi rikta in oss på vanliga motionärer, människor som vill förbättra sin fysik. Och det är ju fantastisk träning det här när man jobbar med kroppen som belastning, man jobbar med varandra i par också. Där man jobbar med varandra som motstånd och motkraft och vikt och så vidare då. Ja, kör du. Ja, kom igen. Bra, Rickard. Högt tempo, mycket bra jobbat, kom igen! Ja. Sen ska vi bygga vidare på det här samarbetet och det kommer väl börja efter nyår då. Och då kommer jag också börja att hålla i rena brottningspass här. Och då blir det framförallt för alla fighter här i klubben men också för människor utifrån som vill komma och lära sig brottning. Ja, balans och styrka, härligt! Balans bra hela tiden, bra jobbat! 3, 10 stycken över, 4, kom igen, mycket bra Rickard! 5. Ja. Det blir lite tuffare i slutet. Ska vi greja det? Kom igen. Kadojo, det är fantastiska lokaler. De har ju två jättestora hallar. De har byggt ett helt nytt gym där nere och har ett bra samarbete med kommunen och så vidare. Så att, de har allting som man behöver för att bygga upp en riktigt bra fysik. Och de satsar ju inte bara på att få in kampsportare utan de vill också få in vanliga motionärer. Så att, och ja, det är de vi kommer att starta med. Men som sagt, kampsportare är välkomna också. Oavsett vilken fysisk nivå man ligger på så ska man få ut maximalt av mina pass. Det kommer jag anpassa intensiteten och typ av övningar och sådär. Jag har ju tränat själv en del MMA och submission och så vidare. Och tittar man internationellt så ser man att väldigt många brottare har gått väldigt bra för. Och blir man en duktig brottare framförallt så bygger man upp en väldigt bra fysik. Man kan styra matcherna om man vill komma upp eller ha ner motståndaren och så vidare. Så att man har väldigt, väldigt nytta av brottningen i sin fighting då. Bland annat så tittar man internationellt så har det gått bra för väldigt många brottare. Vi har några av mina egna konkurrenter som Randy Couture och Dan Henderson har det gått väldigt bra för. Nu börjar de komma upp till åren då. Men, bland annat Randy mötte jag någon gång och besegrade och Dan Henderson. Det är ett ganska roligt minne också som jag kan nämna. Vi möttes, jag minns en gång, jag har två ganska härliga minnen från när vi möttes. Eller ett som är rätt roligt och vi möttes i Italien i en tävling. Och jag gick in och dök in på livet och kryssade han rakt bakåt och han fick runt han då. Men så hoppade han upp direkt och gav mig världens skalle så jag spräckte hela ögonbrynen så blodet
stod och pulserade där och jag blev så förbannad så jag kom och jag gav han en stenårskalle tillbaka så han spräckte här under då. Så båda, de fick bryta matchen, vi fick åka till sjukhuset och sen så kom jag ihåg den, vi satt och sydde, de sydde först den och sen sydde de mig. Och sen så efteråt när vi kommer ut där från sytt och frågar där med Martin, hur många stygn fick du sy? Och då sa jag, 20 var det totalt från hela ögonbrynet. Och då sa han, jag behövde bara sy 12, sa han. Jag vann alltså även den här matchen, sa han. Och sen så gick han ut, jag kommer vara så förbannad. Själva brottningsmatchen vann han ju aldrig, för den bröts jag. Men jag tänkte, hoppas jag får revansch på honom. Och sen så fick jag revansch, för vi möttes faktiskt i kvartsfinalen i OS Atlanta. Han hade ju som mål att bli olympisk mästare på sin hemmaplan och jag slog han relativt enkelt i kvartsfinalen där. Och då kom han och var riktigt förbannad då, så fick jag revanschen där också. Men jag satsade ju väldigt hårt på brottningen i väldigt många år och den dagen jag bestämde mig för att lägga skorna på hyllan så hade jag uppnått mina drömmar inom brottning. Jag hade blivit världsmästare och europamästare. Och jag kände väl någonstans att det skulle vara skönt nu att börja umgås lite mer med familjen. Man var nästan helt borta, jag har två barn och så vidare då. Men det fanns ändå en liten tanke där på att göra någon MMA-satsning. Så jag var bland annat i Las Vegas, gjorde en tryout-match som gick väldigt bra. Japanerna kablade ut där, japansk tv, direktsändning där. Och de skickade hem ett kontrakt på en gång där de sa att vi vill kontraktera dig, du får 2 år här. Du måste flytta hit, du ska bo här. Så att... jag drog det här med familjen och med mina barn och kollegor som jag hade företag med och det var väl inte så populärt. Jag kände väl någonstans också att jag är inte 20 längre. Jag kände att jag ville göra andra saker också. Så därav det beslutet. Men jag älskar kampsporten och få vara i den här miljön och den kamratskapen som finns, den är fantastisk. Så att man kan vara i den här miljön ändå utan att behöva tävla själv. Så att det är väl så jag känner idag. This video is brought to you by Jab.se, the lead supplier of MMA gear in Scandinavia. BetSafe.com, Europe's only online betting site for MMA.